Igår offentliggjordes de två Nobelprisen i litteratur. 2018 gick till Olga Tokarczuk, polska, och till, till Peter Handke Österrikare så gick 2019 års pris. Det här är ju beroende på det som har varit under året inom Svenska Akademin. Nu ska ni få höra. Vi har valt Löparen av Olga Tokarczuk som för övrigt var mitt tips, vill jag påpeka. Det är jag lite stolt över. Det är Julia Duvenius som läser. Grymheternas bok. Ingen veninna. Jag stötte ihop med henne på Arlanda, världens enda flygplats med trägolv vacker parkett av mörk ek, välslipade, noggrant utformade smala plankor lätt räknat några hektar norrländsk skog Hon satte sig bredvid mig, sträckte ut benen och la upp dem på sin svarta ryggsäck Hon läste inte, lyssnade inte på musik knäppte bara händerna på magen och stirrade rakt fram. Jag tilltalades av hennes lugn, den totala inställdheten på att vänta. När jag tog med en järvare titt på henne kanade hennes blick över det välslipade golvet. För att få igång ett samtal hasplade jag ur mig något om synd på så mycket skog, bara för ett flygplatsgolv. Hon svarade, jag har hört att man vid byggandet av flygplatser måste offra ett levande väsen för att det inte ska bli någon katastrof. Stewarderna framme vid gaten verkade ha fått problem. Det visade sig, sa de till oss väntande i mikrofonen att vårt flyg var överbokat. Av någon egendomlig slump fanns det för många namn på passagerarlistan. Datormiss. Det var vad ödet hade i beredskap åt oss för dagen. Tack, Julia du är en Haak, som läste ur Löparna av Olga Tokarczuk som är 2018 års Nobelpristagare. Ja, ja. Flott! Och att du hade gissat det! Ja Det var ju intressant jag tyckte faktiskt. jag var stort. <laughs> du, eh, ska vi berätta lite grann, Du är normalt tillhör du Dramatens fasta ensemble, men nu är, kan man se dig på Simor. Mm. Vad är med där? Fartblinda. Mm. Och ännu mer tror jag att Heder ligger i om varmt om hjärtat. Va? Ja, på Viaplay. Är det inte sista avsnittet den här säsongen? Jo, som går? på Viaplay. så kommer den på trean. Ja. ja, och då är det du som har varit med. Vilka är det andra som har varit med och skrivit? Alexandra Rappaport, ja. eh, Anja Lundqvist, mm. Eva Röse har varit med och i slutet och Sofia Helin. Så det har varit många kockar. Mm. Och det är speciellt när man är med, på, inte bara spelar, utan man också –Ja, Det är fantastiskt. Ja, och skriver, va? Sen kommer jag på en sak till ja. Vi var ju här, jag och Margit Sandemo, och ja. idag läste jag in hennes hundrade bok. –Ja, färg. Det är otroligt. Ja, apropå böcker. Mm. För du läser in också. Du läser så bra. tycker jag. –Tack. Du, var det här en författare du kände till? Jag kände till henne för hennes engagemang, men hennes mm. litteratur kände jag inte till. Det är det som är så kul tycker jag, med Nobelpriset, att man får syn på nya författare. Mm. Och det var ju mm. roligt att få läsa här nu, snabbläsa ja. och skapa sin uppfattning. Fint språk. Jag är jätteglad att du kom. Jag tänkte Tack. berätta för er att... Nu väntar vi väldigt spänt på vad som kommer att hända i Oslo på en presskonferens där. För alldeles strax så ska man berätta om vem som får årets fredspris.